2-5. Gjorde du 3? Du skal til og med få med den på kjøp. Og et par lekkere solbriller. Et triks. Nei, jeg fikk litt oppmerksomhet på det. Senorita, kom igjen en liten dans. Da-da, da-da, da-da. Sexy. Hei! Hva faen, det er langt unna dama mi, gjør du? Hva mener jeg? Har du hørt syk i hodet? Kan ikke to folk få lov å danse litt i gata? Danse? Du vil danse? La oss gjøre det opp her og nå. Kasta bort mig, förstör mig. Byt bort eller köp mig. Spela drone så länge. Begrav eller fäll mig. Uteslut mig och döp mig. En samma sak säger. Vet att du hör mig. Att jag försöker. Att du kan sjunga. Väck upp eller sälj mig. Ta det till köret. Vet inte vad mänga. What the hell is wrong with you? Come on, baby, he was touching you and dancing with you. Of course I have to do something. Are you an idiot? Now you had to destroy his house? Yeah. Oh, baby, you know you're the only man for me. Come on, man. Hey, that's Opa. Kompis, jeg har noe til deg som kanskje kan gjøre ting litt bedre hvis du vil. Som en fick lära sig i skolan säger. Av de personer, av de personer som kallar sig för lärare. Men tänkte på pensionen. Du brände det som, du brände det som de flesta ville ha, men som du inte vill.